I början var det svårt när jag hörde ordet psykolog och vad det innebar. För jag visste inte att det fanns sådana möjligheter Inte jag förut när heller. jag var barn. Jag visste inte att det Inte jag fanns heller. någon som jobbar på det, med det här. Som lyssnar på dig, som bryr sig, som ger dig råd. Vad gör du när du mår dåligt? Det första jag gör är att göra någonting fysiskt. Träna på gymmet, städa lägenheten, gå och handla, prata med någon i telefonen, skriva med vad som helst utom att sitta och tänka eller scrolla på sociala medier. Och det brukar hjälpa faktiskt. Alltså jag försöker göra sådana saker som du sagt precis. Gå ut på promenader, gymma på gymmet. Alltså, de är jättebra faktiskt. Det man behöver är att försöka fokusera på andningen, tänka på någonting positivt. Om man kan prata med någon, ringa någon, be om hjälp. Yes, absolut. Det är väldigt bra faktiskt. Jag var inte bra på det förut, men jag har blivit bättre på att be om hjälp. Tror du det är skillnad för män och kvinnor att prata om känslor? Jag tror det har lite med kulturen att göra. Var man är uppväxt. Men för mig i början var det svårt när jag hörde ordet psykolog och vad det innebar. För jag visste inte att det fanns sådana möjligheter Inte jag förut när heller. jag var barn. Jag visste inte att det Inte jag fanns heller. någon som jobbar på det, med det här. Som lyssnar på dig, som bryr sig, som ger dig råd. Som visar dig hur du kan må bättre. Nej, alltså jag kan säga så här. Alltså om du kommer från, som jag kommer från ett land, Syrien, och då det blir svårare för mig att prata om känslor till exempel, för att jag är en kille, så där det finns bara killar som bestämmer över allt och så, och där jag måste vara alltså en stark person. Då blir så här tabu för mig att prata om mina känslor, psykisk ohälsa och så. Så det blev väldigt svårt för mig att prata om psykisk ohälsa till någon från Syrien till exempel. För att han ska känna att jag är en väldigt galen person. Jag brukar inte prata om det till människor som kommer från Syrien eller från något annat land som är Mellanöstern. Har du någon gång försökt prata med din familj? Säga till dem att du verkligen mår dåligt? Ja, jag har pratat med dem en gång när jag var inlagt på sjukhuset och jag har berättat att jag mår dåligt. Men jag har inte sagt att jag mår dåligt psykiskt. För att det är nästan tabu i hemlandet i Syrien säga att jag mår dåligt psykiskt. Och därför jag berättade att jag har huvudvärk och jag ramlade och så. Men även om jag vet att familjen stöttar mig. Men jag vill inte vara en svag kille. Jag vill inte vara så. Jag vill vara väldigt stark alltid och så. Jag vill vara förebild till andra. Så därför community är väldigt viktigt för mig också. Jag minns hur skamset det var att ta livet av sig. Om du sa att du mår dåligt, det betyder att du är galen. Så Precis. ingen vill gifta sig med dig, ingen vill Nej. bli vän med Nej. dig för att du är galen. Du kan inte Nej. jobba, du kan inte tjäna pengar. Precis, så det är samma sak i mitt hemland. Alltså, vi har sjukhus som heter sjukhuset till galna människor. Vi har inte någon psykiatrin eller någonting. Och det är väldigt fel, stort fel. Berätta om en gång när du mått dåligt. Jag kan berätta för dig om den senaste gången som var för ungefär en månad sedan. Jag var i en mörk plats. Ingenting kändes rätt i livet. Det kändes som att jag hade tappat riktning. Allting kändes meningslöst. Det har hänt nästan likadant för mig. Alltså, jag var helt borta en dag som har hänt med mig att jag var hemma faktiskt. Jag fick självmordstankar och jag tänkte ta livet av mig och så. Man ringde ambulans direkt och polisen kom med ambulansen. Och då de skjutsade mig till sjukhuset. Där jag fick lite hjälp från sjukvården. Så det blir lite lättare för mig just nu så. Jag minns när jag hade sådana tankar. Jag har inte dem nu, men jag har också haft dem. Så jag förstår dig. Ja, absolut. Vi förstår varandra, absolut. Vad brukar få dig att må dåligt? Alltså, jag kommer från ett land som har hänt väldigt massa krig där. Och då blev jag med posttraumatisk stress. Så det blev väldigt värre med mig att jag
tänker på krig nästan varje dag, nästan hela tiden och så. Till exempel om jag ser polisen på gatan i Sverige så blir jag rädd. Även om jag känner att de skulle hjälpa oss, inte döda oss. Men det är sådana känslor som händer med mig faktiskt. Själv då? Ibland är det minnena om dåtiden, om flykten som kommer tillbaka. Ja. De jagar mig. Och ibland är det efter att ha haft en mardröm som jag vaknar och helt genomsvettig. Och hela dagen jag försöker jag återhämta mig. Är det svårt att prata om känslor? Ja, ganska svårt för min del. Alltså, det brukar vara svårt för mig att berätta till kompisar. Mm. Även om jag inte har så många kompisar. Nej, jag förstår. Och det beror på att jag väldigt, jag låser in mig väldigt mycket. För att jag mår dåligt väldigt ofta. Mm. Och då blir det väldigt svårare för mig att berätta till någon annan person. Mm. Förutom sjukvården. Mm. Vad är det själv då? Det känns okej till en viss grad. Jag har den här kompisen som är halvläkare. Jag brukade prata med henne om mina känslor. Yeah. Och eftersom vi är nära vänner så förstod hon. Och det gick bra. Men det kom en tid då jag mådde dåligt ganska ofta. Och det kändes som att... Är det varje dag eller? Nästan varje dag. Nästan och det kändes lite orättvist att jag ringer henne varje dag och pratar om mina problem. Så jag slutade prata om mina känslor med henne. Och istället låste jag in mig, som du säger, isolerad. Och jag höll allting för mig själv. Också att jag har den här chansen att jag vill inte skämma ut mig. Ja, precis. Det att de jag kanske likadant. Kommer skratta, jag att de inte förstår. Faktiskt. Så det... Ja. Jag tror du att du kommer alltid må dåligt? Jag har tänkt på det här jättemycket. Jag har varit inlagt på sjukhuset nästan 3 år. Och jag har varit i Sverige nästan bara 7 år. Ah. Och så jag nästan halva min tid i Sverige varit på sjukhuset. Ah. För att jag har mått jättedåligt. Jag tänkte alltid att jag ska må dåligt hela mitt liv. Mm. Och jag fick massa utredningar och jag blev såna här diagnoser. Schizofreni, bipolär eller trauma eller posttraumatisk stress eller personlighetssyndrom och så. Men jag ser alltid... Det här ljuset framför mig kommer att må bra, hoppas jag. Jättefint att höra. Hur är det med dig själv? Just då när jag har mått dåligt, då har det inte chans att jag kommer att må bra. För man vet inte hur det känns att må bra just när man mår dåligt. Men efteråt, när jag har hämtat mig till ljuset, då har jag vetat att det finns alltid ett sätt att ta sig till ljuset. Precis. För jag vet hur. Och nu, jag vet att jag kommer att må bra mer än jag kommer må dåligt. Yeah. Jag vet att jag kommer må dåligt igen och igen, men det är en del av livet. Yes. Men jag vet att jag kommer må bra än en större del av livet. Det hoppas jag med också. Och jag tror att min framtid är mycket bättre än det har varit